Victorias hemliga möte med Sofias fiende, hårda orden bakom hennes rygg, vidriga. Kronprinsessan Victoria har varit i hemligt möte med en av prinsessan Sofias fiender. Kronprinsessan Victoria och prins Daniel hade storfrämmande på besök i tisdags. Då öppnade de Haga slotts portar för en svensk kändisman som är älskad av många, men som har en fler år lång konflikt med prinsessan Sofia. Victorias möte med Sofias fiende. Filip Hammar och parhästen Fredrik Wikingsson gör just nu stor succé med dokumentären Den sista resan, som handlar om Filips pappa Lars. Filip, Lars och mamma Tina bjöds in till Haga av kronprinsessan, vilket Filip själv berättar om på Instagram. Igår fick kronprinsessan och prins Daniel träffa Sveriges just nu i särklass största filmstjärnor. De såg Den sista resan tillsammans och njöt sen av en lång, uppsluppen middag på Haga slott. Skratten haglade och pappa levererade stories som i fornstora dagar, skriver Filip på Instagram. Men hur var det då med den där trätan med Sofia, Victorias älskade svägerska? Jo, den fick sin början 2015, på Sofias bröllopsdag. Då gav sig Filip på Project Playground, prinsessans hjärteprojekt. Fan vad man hoppas att allt går åt helvete för prinsessan Sofias vidriga överklass charity, skrev Filip då, på mikrobloggen Twitter. Filip fick väldigt mycket mothugg från andra Twitter-användare. Senare samma kväll förklarade han sig i tv-programmet Breaking News. Det är självklart att det för det mesta är bra med en charity. Men charity som cynisk strategi för att vinna folkets kärlek är en kosmetisk godhet som provocerar mig, sa han då. Filip Hammar, jag är så jävla trött. Några år senare, 2021, tog Filip återigen upp ämnet, i sin och Fredriks podcast. Då medgav han att han hade druckit innan han gick till attack mot Sofia. Jag vet inte om någon behöver höra min åsikt kring detta, men detta är min åsikt. Men jag valde att inte formulera mig tydligt och bra som du gör, utan istället skrev jag något i stil med jag är så jävla trött på alla, du vet, överklassvälgörenhetsorganisationer eller någonting, sa Filip då.